Deepocket, så det må finnas frågetecken, framförallt skokörning då, att han inte har startat på länge. Men han ser väldigt fin ut, Deepocket, det ska vi säga. Det ligger i hans positiva vågskål. Ett hårt bit, det är inget snack om vad Kai Widell är ute efter. Han laddade upp ordentligt på bortre långsidan. Ska bli spännande att se om man kan utmana. Två and don't say it's over, sida vid sida, invändigt. Omöjligt är det inte med den där bilprostarten och den här uppvästningen. Sen tycker jag att tre, Copaca Bananas, ser bra ut också, riktigt bra. Och dessutom ett fördelaktigt läge där för Kim Eriksson. Nu kör vi avslutningen på V86. Stora pengar på gång som vanligt, får man nästan tillägga, på den här spelformen. Över 200 000 kronor alltså på värdet redan efter 7 avdelningar. Kort distans har rivöppning att vänta. 2, and don't say it's over. Brukar spetsa med de här lägena, gör det även i Chevelle. Har 3 Copaca Banana på sin utsida. Ännu längre ut, favoriten 60 Pocket som trycks av ordentligt. Kim Eriksson vill ha ett ord med i laget mellan hästar, samtidigt som 2 and don't say it's over galopperar. Men det är 60 Pocket som avgör den där spetsstriden relativt behändigt. Det går inte riktigt fort, men det var också väldigt, väldigt snabba hästar han hade invändigt, Erik Adelsson där. Så att det var vasst att lyckas avväpna dem på det sättet. Första 500 meter efter en 10,5 nummer 7. Ivan Pavlov AT har tagit plats först på utsidan. Galopp har vi haft även för ett heartbeat. Andra par utvändigt för 8 Fieldelab längre ner. Tredje par utvändigt för 12 Expresso då också. Med en liten överraskning. Spännande där med formkusken Emilia Leo. Som naturligtvis har vunnit lopp även ikväll. Då på hästryggen i Montierloppet tidigare ikväll. 12 Expresso då också, som tävlar barfota runt om för första gången ikväll. Halva distansen tar ungefär knappt det för nummer 6 Deep Pockets. Och nummer 4 raka segrar, och det är väl frågetecknet då hur det är med skokörningen, med tanke på att det kändes som att han höjde sig en nivå när man började rycka skorna då. Han är ju obesegrad på den balansen, de 4 sista. Första varvet på 1.13,3 går in i den sista kurvan med nummer 7 Ivan Pavlov AT på utsidan i rygg på ledaren hela tiden. Nummer 3 Copaca Banana med en del krafter kvar kanske. På gång från kön i vida spår 9 Pomeroland som är betrodd i loppet för Örjan Kihlström och med sig sin rygg nummer 11 Gilbert Brice. Men det är 6 Deep Pocket som leder in på upploppet. 7 Ivan Pavlov AT har inte gett upp på utsidan. Nummer 6 Deep Pocket eller 7 Ivan Pavlov AT kommer att vinna den sista avdelningen. Men är det inte så att Erik Adelsson täpper till truten på alla eventuella belackare, tar femte raka, fyller staketet med 6 Deep Pockets direkt i årsdebuten. Var det adresserat till mig där? Kommer du ihåg vad jag sa i genomgången? Hur sätter man 8 ikväll? Ta inte med nummer 6, eller spika inte nummer 6 Deep Pockets. Precis. Ja, det är fel. Täpper till truten, det blir kvällens citat, tror jag. Vi ska fokusera på någonting helt annat efter att favoriten fixade det hela. Det var väl den här och Jaguar Thomas som liksom inte skulle vinna och båda vann. Alldeles oavsett trutar, vad var inte något extra ikväll tycker du? Richie Ås var ju inte någon vidare bra favorit. Han var ju stor favorit.